allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle sno en idé rakt av som jag bara tyckte var så jäkla kul. Och Angelica Nyqvist, min vän här på YouTube, hon gjorde en video där hon pratade om sina 20 bästa produkter från 20 olika företag under 20 minuter. Och det ska vi också göra. Så jag har alltså tagit den bästa produkten från ett företag, alltså deras Pride and True, det bästa de gör som jag har testat, och ska berätta om det. Som sagt, under 20 minuter, 20 företag, let's go. Det första som jag tänker prata om är Ofra Cosmetics, och deras bästa produkt tycker jag är highlighters. Ofra gör några av de bästa highlights på marknaden. Jag älskar, jag har Star Island på mig idag, det är den här. Och sedan har jag också här Glazed Donut. Jag har några till, men det här är de som jag oftast använder. Helt fantastisk formula, superpigmenterade, super glowy, jättelång wear på ansiktet, några av de bästa produkterna någonsin, ärligt talat. Och är det någonting du ska testa från Ofra, så är det deras highlighters. Nästa produkt är någonting ifrån Pixi. Pixi by Petra är ett relativt nytt märke för mig, men jag har faktiskt hunnit testa ganska mycket. Och deras absolut bästa produkt som jag har testat är det här. Det här är deras Glittery Eye Quad, och jag har den i färgen Gold Lava. Jag vill ha alla dessa, de är helt fantastiska. Det är alltså pressade glitter som är en dröm att jobba med. Det här är lätt Pixis bästa produkt tycker jag. Vilken grej. Det här skulle alla älska alla dagar i veckan, året runt. Så fruktansvärt bra, bästa Pixi gör. Bästa saken som Marc Jacobs gör är deras bronzers. Marc Jacobs gör några utav marknadens bästa bronzers, och givetvis är det också det som Marc Jacobs gör allra bäst. Och det här är Omega Bronze i Tantastic 104. Och det här är alltså den vita, det finns flera bronzers, det här är min absoluta favorit. Det här är nog antagligen en av mina absoluta favoritbronzers i hela min kollektion också. Men om vi ska titta på Marc Jacobs och vad den bästa produkten Marc Jacobs gör, så är det de här. Inte nog med att produkten i sig är the best ever, så är förpackningen, den stora spegeln, allting goals. Älskar denna, sjukt bra jobbat ifrån Marc Jacobs. Best ever, hörni. Vi ska prata om Clinique också. Jag har testat extremt mycket från Clinique, allting från hudvård till smink, och jag har testat mycket, om inte allt, kanske inte sista året, men väldigt, väldigt mycket från Clinique. Och deras absolut bästa produkt, ärligt talat, tror jag är Cliniques Chic Pop i färgen. Det här är, färgen är orelevant, men färgen som jag håller upp är Ginger Pop. Och det här är en så sjukt bra rouge. Formulan är väldigt, det är en bakad produkt, så den är ganska hård i pannan, plockar inte upp jättemycket produkt, vilket jag tycker om. Det är en väldigt pigmenterad formula som bländar ut som en dröm och lämnar en glans, inte glitter eller skimmer, men en glans. Den är alltså inte helt matt. Fantastiskt fin formula, fruktansvärt fina färger, superbra och smidig förpackning, lätt att öppna trots att den inte flyger upp av sig själv, tar typ aldrig slut och är bara allmänt typ det bästa Clinique gör. De gör sjukt mycket bra grejer, men dessa, alltså Cheek Pops, är amazing. Jag vill ha många fler färger alltså. Så Clinique, hit me up. När vi ändå pratar om rouge, så vill jag prata om ett märke som är lite i ja, men det har varit lite diskussioner om det här märket på senaste, men jag älskar fortfarande Wet n Wild. Jag har testat extremt mycket ifrån märket. Jag har några riktiga favoriter, men det bästa ändå som är svårslaget när det kommer till Wet n Wild, det är deras rouge. De här rougen kostar typ 50 spänn och de är helt magiska. De är pigmenterade, lättarbetade, enkla slika förpackningar, kommer i en stor bredd liksom på färger och är superbra. Det är verkligen en av de bästa grejerna Wet n Wild gör. Ärligt talat så tycker jag att Wet n Wild gör väldigt bra puderprodukter till ansiktet, highlighters, rouge, bronzers, you name it. Men just rougen är en riktig hero produkt från Wet n Wild. Och har du inte testat ett rouge från Wet n Wild, då borde du göra det, för det är en ganska magisk formula. Mycket bra jobbat. Min absoluta favoritgrej ifrån färg, det vet ni att jag har testat i stort sett allting, eftersom jag är utbildad certifierad makeupartist hos makeupstudion som ägs utav färg, och färg är märket på sminket vi använder. Jag har stora delar av det fortfarande i mitt kit, jag älskar färg, men min absoluta favoritprodukt från dem, det är deras Hyperflex Shadows. Deras Hyperflex Shadows är numera singelskuggor med magneter, jag ska se, med magneter, så du kan poppa dem egentligen i vilken magnetisk palett som helst. Det här är min färgpalett. Det här är en helt
fantastisk formula. Jag tänker framförallt på de matta. De skimriga är väldigt fina, men jag tycker att det finns väldigt, väldigt mycket fina skimmer på väldigt många märken. Matta däremot är något tjurigare. Det här är min ansiktspalett, det här är min perfekta kontorfärg. Den svarta är den svartaste skuggan ever. Jag gillar den här jättemycket till mina bryn, lite vatten. Favoritrouget är förälskad. Är den förälskad? Nej. Jo, förälskade jag. Super, super fin. Alltså jag älskar deras Hyperflex Shadows. Det är superpigmenterade, superlätt att arbeta med, lätt att bygga upp om man tar lite lite åt gången. De bländar på alla baser i alla former, även utan bas. Jättefint. Funkar bra som ögonskugga, basgrejer, highlighters, you name it. Fruktansvärt bra formula på det. Så det är min favorit färgprodukt. Fan, det här går bra hörni. Jag kommer hinna. Linda Hallberg Cosmetics är ett märke som ni vet att jag älskar och pratar mycket gott om väldigt, väldigt ofta. Men om jag bara får välja den absolut bästa grejen de har och som jag inte kan leva utan, då måste jag säga att det är deras crayons. Det här, de här crayonsen som jag håller här är den färgade kollektionen, de matta färgglada. Och jag har originalgrejen och den röda. Jag har också de skimriga, jag har de neutrala, vit, svart, beige, ni vet, grayish är ju amazing. De är så fantastiska. De färgglada eyelinerna är magiska. Du kan använda dem i en pensel för att göra någonting skarpt. Du kan lägga i vattenlinjen. Du kan använda dem som ögonskuggsbas. Du kan använda dem som ögonskugga. Det är helt sjukt bra produkter. Jag önskar att jag använder dem ännu mer än vad jag redan gör. Jag är redan på nummer 2, både på den gula och den orangea. De är helt magiska. Det mesta Linda Hallberg Cosmetics gör är ärligt talat magisk, magisk formula. Men just de här crayonsen alltså, jag har inte varit med om maken. De enda eyelinerna som jag har testat, eller då crayons så här, som ens är i närheten är Marc Jacobs highliners, eller jag menar alltså kajalpennorna ifrån Marc Jacobs. Och de kommer också i ganska fina färgglada färger, så de är i närheten, men ändå inte lika bra som Linda Hallberg. Och de här är grymma och det bästa Linda Hallberg Cosmetics har i sin line. Nu ska vi se om jag kan lägga ner dem. En bronzer till som står ut ifrån ett fullspäckat bra sortiment är Body Shops Honey Bronzer. Det här är Body Shops bästa produkt. Som ni ser, min är så här. Jag kan ta ut den nu för den har ramlat ur. Men ni ser att jag har använt den här super mycket. Det här är en av mina absoluta favoritbronzers. Även den här finns i en rad bra färger. De är inte speciellt dyra. Det är verkligen Body Shops bästa sminkprodukt tycker jag. Body Shop har väldigt mycket bra produkter. Återigen så tycker jag att Body Shop är väldigt, väldigt bra på baspuderprodukter och flytande foundations, tycker jag att det är kanon. Men Honey Bronzen är out of this world. Alltså jag älskar denna. Jag har gått igenom i alla fall 2. Det här är nog min tredje som jag har verkligen tagit slut på. Eller alltså, som jag har, jag har tagit slut på 2, det här kommer bli den tredje. Och jag gillar dem super mycket, kommer i en alltså bra range of color. Och det bästa med dem är att de inte är orangea någonstans. Oavsett på spektrumet så är de väldigt neutrala, man ser inte orange ut, utan man ser verkligen solkysst eller skulpterad ut, beroende lite på vad du vill och vart du placerar det. Sjukt bra produkt, absolut det bästa Body Shop har i sminkväg. I tell you. Det bästa ifrån Makeup Revolution, eller som numera bara är Revolution eller Revolution Beauty, beroende på vart jag söker och tittar, och då är deras conceal och define concealer. Alltså, det finns människor som inte tycker om den här, jag respekterar det, jag förstår det, vi är alla väldigt olika. Speciellt när det kommer till concealer så är det många som har väldigt specifika grejer, alltså preferenser. Men my god, Revolutions conceal och define är högpigmenterad, den är lätt att arbeta, den är lätt på huden, den känns inte topp torr eller kakig eller tjock. Den är bara perfekt. Den finns numera också i grymt många färger. Och förutom det så har den också en väldigt, och då menar jag väldigt billig prislapp. Fruktansvärt bra. Älskar denna till döds alltså. Så himla bra. Det är dags för mig att öppna en ny snart, för den börjar ge med sig. Men my god, och för preferens så har jag C1. Fruktansvärt bra produkt. Nästa grej är märket Indie Beauty, det är Therese Lindgrens nya brand. Jag har gjort en full video på allting från hennes brand, förutom mascarorna som inte hade launchat då, eller som inte jag fick tag i. Men det bästa som de släppte, det är helt sjukt, det är deras highlighters. Det här är alltså Ready Set Glow Highlighter i färgen Selina, och alltså det är sick. Jag förstår inte hur Tetsy Petsy pulled this off.
helt amazing formula. Säljs på apoteket, Lyko, allt sådär. Alla mina produkter jag pratar om förresten är länkade ner i beskrivningen, så länge det finns en reklamlänk. Fruktansvärt bra, fruktansvärt bra produkt. Mycket från linen var riktigt bra, men det bästa de gjorde och släppte är verkligen Celina Highlighter. Woop woop. Det går undan hörni. Ett annat märke vi ska prata om är Hourglass. Och Hourglass är ett märke som jag älskar, men det absolut bästa ifrån hela märket är deras Ambient Lighting Palette. Och jag har här i min hand original, och det här är alltså 3 stycken setting slash finishing powder, och de är helt magiska. Det finns ingenting på marknaden som dem. De är väldigt unika. Det finns andra saker som kan göra liknande effekt, men ingenting precis som Hourglass Ambient Lighting Powders. De är väldigt bra och faktiskt inte så dyra som folk tycker att det är. Svar ja, det är en hög prislapp, men ofta så får man väldigt mycket produkt. De är väldigt bra, de är väldigt slik. Alltså, jag har ju använt den här till döds, det syns kanske. Jag har när som helst hittat pan på både den och den. Love this. Det är verkligen Hourglass hero produkt. Jag har inte testat super mycket från Hourglass. Jag vill testa mer, men som sagt, så bra. Så bra. Om ni har hängt med ett tag på kanalen så vet ni att ett av mina absoluta favoritmärken ever är Smashbox. Och Smashbox är verkligen det första märket som jag blev ordentligt kär i när jag började hålla på med smink. Jag har ägt, fram till för ett år sedan har jag köpt allting Smashbox någonsin släppte. I love it. Jag använder inte Smashbox lika mycket längre, varför vet jag inte, det har bara inte blivit så. Men en sak som jag alltid älskar, jag har i mitt kit, jag älskar, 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 är det här. Det här är Smashbox Kali Contour Kit. Deras OG Contour Kit är också något av de bästa på marknaden tycker jag. Om inte det bästa på marknaden, bara för ett renodlat Contour Kit. Men det här är alltså ett Shape Bronze och Glow Kit. Och det är rouge, bronzer, contour, highlight och 2 typ rouge toppers slash highlighters slash, ja, bronzer toppers. Jag använder dem som toppers om jag vill ha mer ett glow på kinderna, inte bara en highlight. Vinfin, verkligen. Jag önskar verkligen att de kommer ut med den här, fast en deep version, för den här funkar väldigt bra om man är blek som jag är, upp till en ljus medium kanske, så en medium typ, säg ungefär halva skalan liksom. Super super fin, det är absolut lätt det bästa Smashbox har, och de har mycket bra i sin kollektion alltså. It's amazing, I love it. Det är också väldigt väldigt enkelt att, flytta med den här, tänkte jag säga. Det gjorde jag ju också för sig. Men att resa med den här, för spegeln är gorgeous och förpackningen är väldigt väldigt sturdy. Okej, okay. Det bästa ifrån märket Urban Decay tycker jag inte är speciellt svårt. Jag har testat även väldigt mycket från Urban Decay. Men min absoluta favoritprodukt som jag kommer till igen och igen och igen och igen, det är det här. Det här är Urban Decay's Heavy Metal Glitter Eyeliner. Innan jag testade dessa så sa jag alltid att någon sån här billiga glitter eyeliner är lika bra som dyra. Och de är ofta väldigt väldigt bra, men de är inte lika bra som Urban Decay's Heavy Metal. Jag har 4 här, jag har ytterligare en i en blå ton som verkar ha försvunnit i min flytt. Men den är säkert här någonstans. Men wow, Midnight Cowboy, Catcall, Distortion och någonting med rock tror jag. Glamrock är 4 fantastiska, alltså guld, rosa, vitt så här, med massa olika färger och silver. Det är allt jag behöver egentligen, jag gillar verkligen den blåa, men dessa är magiska. Alltså den är så fullpackad med glitter, och den här lilla applikatorn är så himla lätt att göra snygga linjer i eller vad som helst. Verkligen några av marknadens bästa produkter ever, och definitivt det bästa som Urban Decay någonsin har släppt. It's pretty damn amazing guys. Från märket Lumene så är deras toppgrej egentligen flera saker, även om jag bara visar en och följer reglerna. Det är egentligen deras foundation. Wow! Förutom färgvalet då, färgerna pratar vi inte om, utan själva produkten, så gör Lumene's foundation magi. Det här är min absoluta favorit, trots att det står matt. Det här är deras matta foundations, och wow! Wow, wow, wow! För det första finns de i riktigt, riktigt ljusa nyanser. Vilket jag behöver för att jag är pale AF.
Lumene gör magiska foundations. Den här är mest högtäckande, vilket ni förstår att jag gillar. Deras Blur Foundation är magisk. Deras Nordic, vad heter den? Nordic, ja men ni vet, typ som är väldigt luminous. Helt magisk också. Verkligen en av marknadens bästa märken när det kommer till foundations. Tyvärr är inte alltid färgvalet amazing, men det är verkligen luminous hero-produkter tycker jag. Och det bästa de gör. Kanske med undantag för deras löspuder. Men jag ska inte fuska, så jag håller mig vid foundation. Vi ska prata om ett märke till som heter Too Faced. Och Too Faced är ett märke som jag hatälskar. De släpper antingen skitintressanta, roliga, innovativa produkter eller universums tråkigaste, mest basic bitch grejer som ingen gillar för att formulan suger. Men en del saker gör dem riktigt bra, och det här är en utav dem. Det är nämligen Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer. Jag har ändå testat väldigt, väldigt, väldigt mycket ifrån Too Faced, och my god, my god. Överlag så gillar jag Born This Way liksom hela linet, men alltså den här concealern är på ett nytt spektrum. För det första har de gjort någonting som var fan på tiden. De har släppt en big ass concealer. Den här är alltså 15 ml stor. Det är enormous, och det är inte bara en snygg och smidig förpackning, utan den kommer aldrig typ att ta slut. Jag har använt den här så mycket, och den är inte ens nästan slut. Jag älskar denna, den är så bra, högtäckande, lätt att använda, fin, vacker, bäst, det bästa Too Faced har i hela sin line. Ärligt talat. Idun Minerals är ett svenskt märke som jag älskar, har pratat en hel del om. Jag har testat en del, inte super mycket ifrån Idun, men om ni såg nyligen en video där jag testade lite Idun grejer så vet ni att den här tog mitt hjärta och lämnade inte tillbaka det. Det här är deras Fresh Face Palette, den är 100% vegan och den är magisk. De är luminous, de är vackra, jag känner mig frisk, vacker, 20 år yngre, inte 20, jag är bara 26, jag känner mig inte som en sexåring, men 10 år yngre, jag känner mig vacker, jag känner mig lyster, alltså the best, the best, the best. Det här är verkligen det bästa Idun har släppt, alltså jag tar gift på det. Fy fan vad den här är bra. Det här konceptet måste Idun Minerals fortsätta på. My god, it's amazing. Jag måste rappa på lite, vi är uppe i 17 minuter, 3 minuter kvar. Illamasqua, deras Hydra Veil, bästa produkten Illamasqua har släppt. Shit vad bra den är. Jag har testat väldigt mycket Illamasqua, det är ett relativt nytt märke för mig, sista 1,5-2 åren kanske. Gillar verkligen det. Hydra Veilen ifrån Illamasqua är deras absoluta hero-produkt. Det är en helt magisk, nu slängde jag spaten på golvet, en helt magisk primer som är som en gud. Det här går ju bra. Som en liten gelé här i, och man applicerar det på ansiktet och det är en dröm. Fruktansvärt bra primer. Absolut det bästa Illamasqua har. Så himla bra. Och det får sminket att hålla hela dagen. Technic är ett märke som brukar rip-offa andra märken. Det är väldigt billigt. Det är väldigt... men Technic är vad Technic är, men det är helt sjukt, jag måste ta med de här. Det bästa Technic har gjort är dessa. Technics små paletter som obviously är en dupe eller ett rip-off på Huda Beautys små paletter, och de här är helt fantastiska. Det kommer en video där jag använder dem allihopa, det finns en video på kanalen redan där jag testar en av dem. Jag kommer att göra en video med allihopa, jag jobbar på det, det är mycket nu. Jävlar vad dessa är bra, kostar typ 60 spänn, helt sjukt bra. Formulan är ärligt talat bättre än många av mina high-end paletter. Så är ni nära en dollarstore så finns den rosa, den orangea och den lila. Jag ska bara hitta den. Nej, det var den rosa, förlåt. Den första var den lila. Och de andra har jag beställt från Technics hemsida. Så himla bra. Det sista märket som jag ska prata om idag är Isadora, och det bästa ifrån Isadora, deras riktiga hero-produkt som jag älskar, tried and true, är Isadoras cover-up. Det här är det bästa jag testat ifrån Isadora, det är ett helt amazing foundation. Det här är en ny som jag precis har öppnat. Älskar denna foundation, den är sjukt bra. Jag har den här i färgen 60 light cover, den är tunn, lätt att applicera och sitter hela dagen. One of the best, speciellt om man har torr hud. Boom! Det var under 20 minuter, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Snabbt ska det gå. Vill ni se en 20 sämsta ifrån 20 företag? Let me know i kommentarsfältet. Tack så mycket Angelica för härlig inspiration för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Och tack så mycket igen för att ni tittade på min kanal. Ha en jättebra dag. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån.
syns igen i min nästa video. Bye!